open science, en term som hörs allt oftare i forskarvärlden. Men vad betyder det egentligen? Vetenskapen drivs av framsteg inom digital teknik och verktyg, artificiell intelligens, big data, Internet of Things, 3D printing och quantum computing, såväl som öppna digitala och fysiska infrastrukturer som öppna laboratorier, öppna bibliotek, kulturarv, digitala kunskapsbaser, open access tidskrifter och öppna universitetscampus omgjorda. Dessa teknologier och infrastrukturer, såväl som öppna vetenskapsinitiativ och strategier på europeisk, nationell nivå och universitetsnivå, har i sin tur gjort det möjligt för forskning att experimentera med, utveckla och anta nya metoder, principer och mål för öppen vetenskap för att möta stora samhälleliga utmaningar. Både UNESCO och EU-kommissionen har kommenterat detta och definierar open science som ett nytt tillvägagångssätt för att göra vetenskaplig forskning mer tillgänglig och transparent och att gemensamt utveckla lösningar på globala utmaningar. Det handlar om att göra vetenskapliga resultat, data och publikationer öppna och tillgängliga för alla. Detta gör det möjligt för forskare över hela världen att samarbeta, dela sina resultat och arbeta tillsammans för att lösa globala utmaningar. En av hörnstenarna i Open Science är öppna utbildningsresurser. Öppna utbildningsresurser främjar antagandet av öppna utbytesmetoder. Andra element inkluderar till exempel open data eller open access publikationer. För att kunna använda alla dessa resurser korrekt är kunskap om öppna licenser till hjälp. Den gemensamma tanken bakom det är kunskap ska delas. För när kunskap delas ökar den. Open science och öppna utbildningsresurser för oss närmare en värld där forskning och utbildning är möjlig utan gränser.